Talking corner, talking boy. Den gud älskar inte allting, men kan få det då. Mellan begynnelse och ände, mellan hej du och hej då. Det är så svårt att veta hur tärningarna landar eller gissar. Är det till att gå? Det är så svårt att greppa hur bitarna passar samman, hur de faller, när de faller, om de faller på plats. Mr. Roger Tanner. Once in a while, all the time. Go up to the mountain to look above and below. To the horizon.
world. That's the way it is. Thank you.